Svensson, här står vi vid en gammal raritet, en gammal PV. Vad är det här för något? Det är en PV 47 års modell, levererad 48, så den är 50 år gammal. Och PV visas 44 och sen kan man köpa kontrakt på den. Den kostar 4800 kronor då. Ja, okej, okay. De här började levereras då 47, då kom de kanske ut på vägarna. Och sen så fick man vänta då, så de tillverkades fram till 1950. Och man typ aldrig om dem, för det var brist på bilar, det fanns inga bilar i Europa. De var mycket återvärda. Den är ungefär 50 år gammal, men att du har mer i ditt företag som har 50 års anknytning. Ja, att vi har tagit fram bilen idag är att vi ska hämta en anställd som gör sin sista arbetsdag. Han har jobbat här i 50 år. Då tyckte vi det är bra att ta en bil som också var 50 år. Var i drift i 50 år. Då får vi se vem som har stått sig bäst, bilen eller han, för de här 50 åren. Ja, jag tror nästan han har stått sig bäst. Ja, vi åker hem igen. Vi åker. Vi kör. PV:n då, hur långt har den här gått? Han har gått 6000 mil. Den hade gått 5 och 8 när jag köpte den. Och samma ägare på den hela tiden. Han heter Helmer Gustafsson. Han åker i Bäckhammar och bor sedan uppe i Villastaden. Ja, 6000 mil är den alldeles jämt inkört som jag brukar säga. Ja, det är lite skillnad på bilar. Den här har till exempel inget oljefilter, utan man byter olja var 100 mil. Men man undersmorde var 100 mil. Så man gör det idag, så det kostar väldigt mycket pengar att äga en bil. Det är mycket som jag känner igen vad det är, men det är väldigt utveckling på de här åren på en bil. Säkerhetsbältena och det hade man inte en tanke på då. Det var ingen som hade tänkt på det, än att flytta sig framåt. Det var ju då den första modern bil utan ram, utan självbärande kaross. Det var mycket åtråd. Treväxlad, osynkroniserad etta. Många har ju åkt i PV och sitt PV under åren. Den levde ju fram på 60-talet. Hej. Kommer chefen och hämtar dig idag? Ja, det var förfärligt. Sista dagen på jobbet. Ja. På en åkerbil. Ja, vi går ut lite, får vi prata lite med dig. Ja. Kan vi gå och ställa oss här? Ja, det var inte dåligt då. Nej, och känner du igen den där bilen? Vet du vad den där är för sort? Ja, den och så jag, vi var nästan samtidigt på Volvo. Ja. Vilket år började du då? 48, 1948. Och så det är 50 år nu. Ja. Då när du började, vad fick du börja med att göra? Ja, på den tiden jag hade en lagchef som heter Wesley Pettersson. Och då tror jag han satte mig och putsade fönster, det första jag fick göra. Ja, så här fönsterputsning var inledningen. Ja, det var det. Och du har varit på reservdelslaget och det är ganska mycket reservdelar som du har haft ordning på under 50 år. Ja, det är nog en hel del. Det går inte att räkna upp naturligtvis, men det är mycket. Sista tiden har jag väl haft hand om butiken, de sista 25 åren kan man säga, butiksansvarig. Om man tittar på det, de reservdelar som fanns till bilar på den tiden och det som är idag är ju en enorm skillnad. Det är ju så stor förändring så det kan nästan inte vara. Jag började bara 50 år, men det i världsaltet är det ju inte mycket 50 år, men innan jobbet så det har ju hänt mycket. Det var det. Stig och jag sa att vi ska se vem som har stått sig bäst under de här 50 åren och jag tyckte PV:n hade stått så bra, men det har du gjort också. Reservdelslaget, det har varit ett bra ställe att jobba på. Ja, det har varit toppen. Det har det varit. När kommer du ihåg honom för första gången då? Han är ju lite äldre än de här 50 åren. Alltså. Men när kom Stig in i bilden? Ja, han var väl med redan på Norra Staketgatan första gången. Ja, jag vet inte. Kom jag var gammal, jag var väl tre år hög då när jag man såg mig första gången. 4-5 år eller något. Ja, 5 års ålder. Och det här med bilar, har det varit ett intresse under de här åren? Eller har du liksom när du har kommit hem då, inte skruva något själv? Nej, inte så mycket, nej. Utan det är jobbet, sen har något annat hobby. Mycket trädgårdsarbete och sånt där, och lite snickerier. Hur gör en Stig att få behålla någon i 50 år? Det är väl inte så vanligt att personal är kvar och är så trogna? Ja, det är väl inte helt ovanligt att man stannar länge i ett företag, och det är väl det att man kanske känner trygghet i ett stabilt företag som har funnits i många år och även som har följt utvecklingen.
Jag tror det är en del som sitter där, den här, även trivsel och arbetskamrater, sociala livet. Vad ska du göra sen när du inte ska ner till Volvo på morgonen? Ja, jag har rätt så mycket på gång. Jag vet att jag har en gammalt hus, en stor tant och barnbarn. Då finns det att göra. Ja, tror du, kommer det inte att bli så här imorgon här att du sätter på dig den här blå kostymen och knallar ner ändå? Nej, det är ju antagligen lite kallt på mig. Men då kommer du. Då kommer jag. Om det är så att de inte hittar det här artikelnummer 15623, vad är det för något? Ja. Ja, det är så. Ja. Vi gör så att vi sätter oss i och så åker vi vägen till jobbet. Så jag bara går in och hämtar jacka då. Ja, det är bra. Man tackar väl inte varje dag som chefen kommer och kör det till jobbet.